Det är väldigt mycket matkonflikter. Ja. Hur då? Man tjatar lite för mycket om att man eh, ska äta för att det blir en trevligare dag då, tycker vi. <laughs> Men det tycker ju inte barnen alltid. I undersökningen där drygt tusen föräldrar har deltagit svarar drygt sju av tio att de en eller flera gånger löst en konflikt med sina barn på ett sätt som de ångrar efteråt. Den vanligaste anledningen är att man skrikit åt barnet. eller att man man något som man ångrar efteråt. sagt Ungefär en av tio har dåligt samvete för att man tagit i eller knuffat. barnet. Man kan träna på att vara aktivt lyssnande mot sitt barn. Att Ställa öppna frågor, inte komma med massa snabba svar. och Lyssna färdigt. helt enkelt. Behålla lugnet, har man ju fått tipset. Då, att Upprepa samma sak stå på sig och inte ge vika. Men det är lättare sagt än gjort.